Hallå där och välkomna till den här videon. Idag så är det dags för mig att kolla igenom 300 disketter. Och det här gör vi inte i en video, utan det här kommer att bli en serie. Så det här är introt till den här serien som kommer att sluta i att det blir kanske 10 videos. Ingen aning om hur mycket tid det här kommer att ta och hur mycket jag kommer att vilja visa. Men det här är introt, så häng med! Ja, då var det dags för den tredje lådan. Då börjar vi med nord och syd. Den handlar ju om inbördeskriget i Amerika. Nord och syd. En diskett. Yes! 1989. Joystick nummer ett. Ja, vi tar väl god där, va? Vi ska spela mot datorn. Vänstra halvan är ju joystick ett där och sen är det datorn på höger sida. Därför det står i, det är någon cowboy som står och hänger på IBM där. IBM-dator. Det är rätt underhållande spel. Ja, hur styr man detta nu då? Det kommer inte jag ihåg. Nu ska vi ta över grejer här. Så. Man flyttar dem till nya positioner. Norddata. Nu ska jag då ta syddata. Ja, nu blev det konflikt här. Nu smäller det i kvarteret. Alltså inte här förhoppningsvis. Februari 1861. Ja, detta. Det är helt skitkaos på detta. Jaha. Jag kanske skulle kunna hästarna ska man köra igång med. Ingen aning men det funkar. Jag skjuter ju på mina egna. Jag tror jag förlorar detta kriget. Det var en fel joystick jag använde eller? Nej. Ja, skitsamma. Det funkar ju. Jag får lära mig detta spelet. Konflikt igen. Norr och syd. Ah. Nej! Inte redan. Hur byter jag? Hur växlar jag till de andra gubbarna? De flyttar ju inte så över fläcken. Händer ju ingenting. Ett lätt offer inför sydstaterna. Ja, det var det då. Då tar vi nästa spel. Han har laddat färdigt. Så, det funkar ju. Ska vi ta Capone istället? Well, well, Captain.
What have you done? Defeated by the... Jag säger inte vad det står. På 3 månader. Tog detta 3 månader? Jag tror jag ska kolla på klockan. Det är noggrannare nästa gång. Så. Då laddar vi Capone. Ljudet med. Var det allt? Vad händer här nu då? Ska jag skriva något här eller? Ingen aning. Den bara slutar ladda. Sätt frågetecken på den. Jag vet inte. Man kollar igenom de här sen. Frågetecknen. Ska jag ge den en chans till? Vi tar nästa. Den kanske behöver ladda workbench innan eller någonting. Kan vara så. Parts of Carl. Tar vi då. Där är extra min i den här datorn. Det är väl en... Meg, minne, totalt. Ports of Call. Låt som du har någonting med sjöfarten att göra. Har vi den? Det är lite olika, det funkar med olika spel har de inlagda i hur man ska hantera dem. Ja, det är med bara en diskett. Det är en häftig pekare. Ja. Nu ser jag om det kommer något ljud här. Martin Ulrich. Akja Beethoven. Och sen Rolf Dieter Klein. Akja Sparks. Så. Kolla. Coolt. Det är bra grafik det här. Jag ser snart inte bättre än så ändå. Skandal. Skulle ha haft en kamera som... Eller, no, det skulle tagits upp digitalt egentligen. Ja, just det. What color was George Washington white horse? White. Do you want to load an old game? No, sir. Please enter your desired playing duration. 1 hour. Beginner. Good luck. How many players? En. Name and company. M. Det var den bokstaven som är närmast. Ja. Så. Det verkar ju med funka, va? Vågar vi sätta okej? Okay? Sätta okej okay på den nu, tycker jag. Så. Vad händer här nu då? Start action.
Bara en snurra. Så visar han lite grejer här. Vad händer sen? Elapsed time. 2 veckor. Har det gått nu? Det var ju väldigt... Vad ska jag göra nu då? Ska jag bara sitta och titta på den här skärmen? Eller ska jag ta stop action och sen sitta och trycka på chip broker eller? Eller ska det hända någonting? Ta stop action och sen kolla på chip broker M office M globe M. Ja, start action. Ska jag klicka här då? Nej. Någonting ska väl hända här efter en stund. En tid med detta. Underhållande spel. Man somnar ju snart. Nästa diskett här. Så står det ingen text. Så. Vi får väl se vad det är för någonting. Nej. Nu skiter jag i det spelet. Ports of Call. Ja. Det funkar ju i alla fall. Tar vi den tomma disketten. Ska vi se. Vad är det på den? Sen har vi 1, 2, 3, 4. Har någon annan laddskärm. Är det Deluxe Paint 3 på denna? Kan det vara så? Ska vi se om Charny funkar nu? Vi hoppar tillbaks till henne. Vi ser om det går att se den. Ja. Där har vi den. Så startar vi programmet Deluxe Paint. Det är ju bara 3:an. Enligt denna så sa den att den skulle ha 4:an. Jag är inte helt säker på det där. Och då ska jag nu skriva att det är Deluxe Paint på den här. Vänta, är det fler grejer på den disken? Nu kör vi högsta colors och resolution. Men det gick inte. Ja, vi tar interlaced. Och då får man fler färger. Så. Man är inte bra att skämma med pixlarna här. Varför blir det svart? Jag har inte hanterat den grafiken. Nej, jag gör det nog inte. Vi får ladda om det. Det gör vi. Jag pausar lite där så ska ni få se resultatet istället när jag får fram det. Ja. Ja, då har jag rätt ut det. Det var Deluxe Paint 3 på den disketten utan någon text på etiketten. Så då ska vi se om disketten det står Tetris på fungerar. Och så måste vi lägga till här i listan att det är Deluxe Paint 3 på den. Yes. Woo. Åh.
Och lite paus där innan den börjar ladda igen. Ibland är det joystick 1, ibland är det joystick 2, ibland så är det musen. Man vet aldrig säkert vad det är som man ska trigga för att köra vidare. Nu har vi Tetris vi ska skriva upp här. Man skriver R-et baklänges. Mm. Det låter nästan lite, kommer det vara 64 på ljudet ju. Tetris känner ni till allihopa. Och det spelar man inte på det här viset. Det är ju amatörmässigt. Nu ska vi bara se om det är klar att ladda igen. Så. Game over. Det gick ju snabbt. Ja, den behöver inte ladda om det igen. Så jag tror den klarar sig kanske eventuellt utan disketten nu då. Game over. Nej, den behöver inte disketten då. Det är bra. Då vet vi det. Då tar vi Silkworm 2. Det är viktigt med bokföringen här. Då testar vi Silkworm 2. Vilket ljud! Den laddar faktiskt från disketten fortfarande. Jag provar ändå att klicka här. Var det allt? Är det bara en demo eller? Ska jag då? Det kanske bara är en demo, det kan inte... Eller är det att spelet inte funkar eller? Eller jag ska göra någonting annat. Ja, den ser bara ut till att bota om då ju. Och ladda in igen. Jag skriver okej på den ändå, men jag skriver demo inom parentes. Det kanske är så att Silkworm 2 bara är den här demon, eller? Vad står här? See you later in another intro. Silkworm. Ja, får vi ta reda på sen. Hur funkar detta nu då? För den läser ju från disketten hela tiden. Den slutar ju inte läsa därifrån. Den kan inte ta ut den när den läser. Och jag kan inte hålla ner dem samtidigt som jag tar ut disketten. Men om jag gör det här snabbt nog. Så hinner jag. Ett trick. Då tar vi Eye of the Beholder. Har vi nu härnäst. Och det är 3 disketter. Jag har glömt sätta den i skrivskyddat läge. Så.
Det har jag kanske gjort med många av de här. Den kanske är överskriven bara för det. Nej. Nej, men Skid Row igen. Ja, du behövde. Där står Do Not Write Protect the Disk, stod där. Aha. Det är kanske därför jag har dem i icke-skrivskyddat läge då. När den är färdig så ska jag ändra det igen. I am the beholder. Jag klickar lite emellanåt så man... Ja, just det. I am the beholder. Så såg den ut, ja. Det är lite som Moonstone. Titta i spårkulan. Kommer de gående in i templet eller vad? Vad kan det vara? Där sitter han. Bossen. Jag har inte hoppat förbi detta. En sån här ladd-scena. Kom igen! Prepare for the dangerous journey. Redan här började spelen bli lite cinematic. Ja, jag vill behålla det. De ska ge sig ut på någon, något äventyr jag har nu. Ja. Ja, just det. Var de här hopplösa tunnlarna man skulle ta sig igenom. Eller hur var det nu? Det kan man inte ihåg riktigt. Har man blivit inlåst där, så ska man ta sig ur den här. Their faith is sealed. Det är diskett 1 som laddar nu. Jag ska skriva Eye of the Beholder. Det här har jag inte gjort. Eye of det 3 disketter. Load game in progress. Det är därför disketten den ska vara i icke-skrivskyddat läge. För att man ska kunna spara spel på den. Så. Men nu ska vi ta start a new game här. Start a new game. Slipper vi skriva någonting till... disketten. Jag
tar en stund med detta spelet. Nu är det dags att sätta i diskett B. Eller två som någon säger, men det är ju samma sak. Disk 2. Laddar vi den. Är tidkrävande detta. Select the box. Create a view. Human, female, fighter, neutral, evil. Ta den där figuren där. Keep. Så. Oh, name. KL. Sådär. Select the box. Wish to create a view. Okej. Select the box of the charter you wish to create or view. Ja, nu har jag det. Hur fortsätter man nu då? Jaha, ska man fylla i allihopa här? Nu fyller jag i allihopa. Aha, nu blir det back. Jag måste väl fylla i alla de här antagligen. Så. Väldigt udda namn. Komma ML, komma M, komma M, komma. Stackars jäkel. Vad heter du? Tjena, här kommer komma ML, komma M, komma. Fan, snackar du om? Ja, men det är han, komma M, kolla, komma. Ah, fan, jobbigt namn han har. Den jävla komma L, ML. Komma M, komma. Kan komma hem. Undrar om det kommer bli så att vi behöver ladda diskett 3 snart med. Men nu har vi skapat 3 karaktärer här. En som heter KL, en som heter KL och en som heter KL. Alla rocker blir KL. Spelet reagerar inte för att de har samma namn. De brydde sig inte om det. Jaha, nu ska man börja gå här och sånt. Ta sig fram i de här tunnlarna. Väldigt segt och så ser man om man går norrut eller söderut. Där har man. Can't go that way. Ja, det är också. Det är jättetidskrävande det här. Vi får nog tyvärr aldrig testa disk 3 då, för den är nog till något annat. Vi kan inte fortsätta med det här. Men jag skriver att de är okej allihopa. Jag antar verkligen att de fungerar alla 3. Det är bara ett antagande. Men. Så får det bli. Jag kan inte sitta där och spela hela det här spelet. Så, då har vi de 3. Nu är det dags för Lotus 3. Och det är 2 disketter. Ja. Då är det dags för Lotus 3 här. 2 disketter laddar vi. Då har vi 2 stycken. Lotus 3. Så här. Och det är låda nummer 3 vi kör. Han är så. Ja. Börjar närma sig att vi har gått igenom 10% av alla disketter. Om det nu får plats i en enda video detta. Ens.
What? Ska jag skriva in någonting eller? Det kan vara en... Jag vet inte. Eftersom det här inte är ett originalspel så ska du inte behöva skriva in några koder. Nej, precis. Nu är det dags att ladda disk nummer 2. Och press fire. Där på ettan då. Gremlin presents. Jäkla! Nu spränger vi TV:n, typ. Det var de högtalarna där. Sänker volymen lite. Är detta spelet bra då? Är det någon som vet om detta spelet är bra? A game by Andrew Morris. Han är ju inte läsa. Level design by Peter Liggert. Music by Patrick Phelan. Ja, bra musik. 1992 är det ifrån. Där kommer han. Vi blev påkörda av Lotusmärket. Jäklar. The ultimate challenge. Out now. Lotus 3. The ultimate challenge. Load. Gör man ännu mer musik. Väldigt underhållande. Förr i tiden när man skulle spela så satt man bara lyssnade på en massa musik och intro. Ja, detta är så jävla bra alltså. Musiken är ju skitbra ju. Ah! Ja, detta måste ju vara bra. Detta ser ju ut som Outrun ju. Vi ser. Ta start. Start the game. Undrar om det är så bra som det låter. Det är bra musik. Yep. Select the car. Röd måste den ju vara. En röd Ferrari är ett spel som heter Lotus 3. Skulle inte tro det. Nu ska vi välja låt med. Från en CD-spelare. Det är ingen som vet vad det är idag. Vadå CD-spelare? Här är en talare som CD-spelare. Kom igen nu då. Tre varv. Fan, race 1 av 7. Fan, han laddar. Funkar det? Jag hänger det på de sista megabyten. Megabyte. Biten kanske. Så det ser ju rätt bra ut ändå. Men gasa då? Varför? Ah, man var tvungen att hålla in fire-knappen. Vad fan växlar man? Växlar han automatiskt? Ja, nu står jag att han är uppe i femman. Ska det aldrig svänga eller gå bara rakt fram? Ja. Ah! Jävlar, är det resa! Det var ju lätt det här spelet. Outrun, där bara glider man ju ut i ytterkurvorna hela tiden. Det var ju lätt spelat!
Jag har inte kört av vägen än. Vad är detta? Jobbigast, det var att hålla in gasknappen. 249 km i timmen. 251 km i timmen. Kör bara rakt fram ju. Då svänger det lite igen. Jag har inga problem att svänga i 300 km i timmen nästan. Nej, det funkar ju bra detta. Det ser ju rätt bra ut. För sin tid. 1992 liksom. Det var alldeles för lätt det här spelet. Det är skitlätt. Behöver inte ens anstränga. Jo, håll in den där fire-knappen. Det var det jobbigaste i spelet. Alltså jag svänger ju inte ens. Jag kan ju hålla spaken nästan helt rakt. Vad är detta för spel? Kommer jag mål idag eller? Det var ju knappt ingen trafik heller. Undrar hur långsamt de andra har kört som jag kör förbi dem så jäkla snabbt. Vad ser jag att spelet är, att jag börjar komma fram? Är det där det står, den räknar ner där uppe? Jag kanske har kört ett varv snart. Eller varv, eller kanske framme snart. Innan jag får kramp i tummen av den jävla färgknappen. Han tappar ju fart om jag inte sitter och håller på den. Ja, det var ju mål. Level completed, 20 sekunder över då. Eller vad det är. Han får ju bonus. Yes! Nu laddar han från disketten igen. Då var det spelet okej. Okay. Det var ju underhållande ju. Det var ju bättre än vad jag minns att det var. Det var väldigt imponerande. Kan vi välja här nu igen. Nej, jag är sugen på att öppna nästa låda. Men det får nog bli nästa video. Man kan välja annan låt här med. Men får man inte provlyssna på låten? Det är 6 låtar man kan välja. Man tar låt nummer 6 då. Men ja, där var den. Nu har vi kört igenom 3 lådor här.